Hemligheten om prinsessan Leonor, tio Madeleines ord om dottern. Hemligheten kring prinsessan Leonor avslöjas. Prinsessan Leonor, ett o, håller sig undan det kungliga rampljuset. I stort sett hela sitt liv har hon bott utomlands, långt ifrån den kungliga världen i Sverige, och till skillnad från kusinen Estelle är det inte mycket som man vet om henne. Men så ibland händer det att hon dyker upp, som när hon var på plats i Sverige för att överraska drottning Silvia på 80-årsdagen med ett stort tårtkalas på Kungliga slottet. Då fick man också ta del av Leonores glada sida. Skuttandes och med ett brett leende på läpparna tycktes hon väldigt lycklig över att vara vid kusinernas sida och få fira sin älskade mormor. Madeleines ord om Leonor. Prinsessan Madeleine har även gjort en tradition av att varje år dela med sig av en ny bild på Leonor i samband med dotterns födelsedag den 20 februari, något som uppskattas enormt. I år passade Madeleine även på att avslöja detaljer om Leonores personlighet och bekräftade misstankarna om att hon var en glad och sprallig tjej. Grattis på födelsedagen önskar vi vår roliga och äventyrliga tjej. Sluta aldrig klättra upp i träden som du älskar och sluta aldrig drömma om allt roligt som ligger framför dig. Vi älskar dig, skriver Madeleine. Hon har mycket energi. Madeleine har i tidigare intervjuer berättat om Leonores livliga sida. Så här sa prinsessan när hon intervjuades av tidningen Mama 2019. Hon har mycket energi. Det är flera lärare som säger att de aldrig har träffat ett barn som har så mycket free spirit. Men nu kan jag se att när hon väl sätter sig in i saker så kan hon verkligen sitta länge och väldigt koncentrerat. Hon älskar att måla och pyssla, göra armband och halsband med pärlor. Det blir ofta en mysig stund för jag tycker också det är roligt att måla och pyssla, så det är en härlig mamma-dotterstund vi har tillsammans.